Jag börjar med att ta en bit cream från Garnier och den lägger jag i hela ansiktet. I don't wanna lie. I'm gonna take what you're giving. 'Cause I know you're willing to take me all the way. You got me right here. Combustible. And I can't wait to finally. Sedan tar jag den här concealern från Garnier och den tar jag under ögonen och över andra saker jag vill täcka. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing when I'm inspired. So if we take a walk the beach tonight, I bet the we could light up the sky. The big, big, big. Sedan tar jag mitt puder från Royal Paris med min puderborste från Genetico. Sedan tar jag min ögonbrynspenna i Dark Brown från H&M och fyller i min ögonbryn. Sedan tar jag min ögonskugga från Makeup Store i färgen Muffin och tar den över hela ögonen. Locket. Sedan tar jag en annan ögonskugga från Makeup Store i färgen Old Gold. Och den tar jag i de mycket jag har inte gjort. Locket och jobbar dem in mot. Efter det tar jag den mörkaste ögonskuggan i Fedoras färgpalett och den tar jag de yttre hörnorna. Sedan tar jag en fluffig borste och blandar allting tillsammans. Sedan tar jag min svarta kajal från H&M i So Good Black och den tar jag under ögonen. Sedan tar jag min liquid liner från H&M. Och böj dina ögonfransar nu älskling. Yeah. Sedan tar jag min mascara från Great Lash. Sedan tar jag mitt läppstift i Sparkling Pink från Isadora.
här blev det. Den här kan man då ha till när man ska iväg eller när man bara vill vara lite uppklädd. Så jag hoppas att ni gillar det och ni får gärna kommentera ifall ni vill att jag ska göra mer videos och sånt där. Men så vi hörs senare förmodligen. Hej då!